Alltså det gör ju lite ont, men det är typ ont först och sen... Ja, nu har de lurat i mig här att jag ska ta bort håret under armarna också. Och sen ska jag göra någon slags kemisk peeling. Så vi ser hur jag ser ut när jag kommer härifrån. Sadist! Det här med tryck. Jag trycker. Jag som var så söt nyss. Åh, fy fan! Och han bara, vill du ha det? Och jag bara, ursäkta mig, nej, tack! Nu har Annika kommit fram till Örebro och vi ska gå till McDonald's och käka. Och sen så ska vi göra någonting som heter Spökstaden. Jag vet inte riktigt vad jag gett mig in på. Annika ringde mig och bara, vill du följa med? Och jag bara, okej. Men jag tror att jag kommer skita ner mig. Och med tanke på att jag inte ens kan spela fotboll, eftersom att jag får panik när någon jagar mig, så förstår jag inte riktigt hur jag ska kunna klara av att en mumie eller ett spöke, eller jag vet inte vad, jagar mig. Så idag vill jag att ni skickar mig extra mycket kärlek så jag klarar av det här hemska eventet. Det är så himla synd om mig. Vill du skicka mig? Ja, du kan ta med handen. Det är ingen fara. Redo för jakt. Det här är alltså en ingen aning om vad det är för svampblandning. Va? Ingen aning om vad det är för svampblandning, är inte det där? Nej, men ät dem inte! Det är ju svamp, det är ju gott. Ja, men du vet ju inte vad det är. Det är skogschamp. Vad äter du nu då? Champignon. Hur vet du att det är en champignon? Nu känner jag på smaken. Hur svårt kan det vara? Kolla. Ja. Men du äter ju skälken. Ja. Hur känns det, Tobbe? Det känns bra. Det känns som om att du ser lite annorlunda ut från när du kom, men jag tror att det blir bra. Det känns som ett lyft ändå. Ja. Det känns som att jag har stärkt min identitet. Ja, du har stärkt huden. Ja. Det syns. Jag har hittat världens roligaste grej. Kolla, det här är en liten sån här som man kan göra eget. Källak hemma. Den här, man trycker på lampan. Ja, nu är inte den på. Men så lägger du in här. Och så härdar lacket i makaronen.
när du ändå kollar på Paradise Hotel så vill jag bara säga så att du kan verkligen lita på mig till alltså 130-140, alltså säkert 150%, alltså 160. Du kan lita på mig 250%. Alltså 260-273. Tusen, alltså tusen. Alltså om vi ligger ikväll så... Men du, ska vi köra snurra flaskan eller? Nej. Ja, fast alltså nu känner jag att nu skjuter du dig fan själv i foten. Alltså du gräver i din egen grav. Du kan ju inte bara säga nej. Alltså respekten, alltså såhär, det här är ett spel. Jag vill inte spela. Ja. Brev! Kan jag verkligen lita på dig? Ja. Kommer jag få stå med typ här sen, Moni? Men är den snälla, vi är inte på Paradise Hotel! Sluta, sluta! Kan inte du ställa en sån här fråga till mig som när jag är på Paradise Hotel? Typ såhär, vad är en graviditet för någonting? Vad är en graviditet för någonting? Ingen aning, alltså gud vad svårt. Åh, gud vad fucking, det är hjärnsläpp. Undrar vad det blir för vecka imorgon. Vecka, du menar dag? Nej, alltså jag undrar vad det blir, om det blir såhär, kanske militärveckan eller skolveckan. Men herregud, det blir en vecka, det blir en dag. Åh, jag måste få sexy week tror jag. Jenny, jag inser precis att vi ligger i soffan hemma hos mig. Mm. Jag trodde vi var på BH. Kan hämta lite brunt av sol och lite palmer och lite sprit och lite... Ja, det gör vi! Gud vad kul! Vi gör det. Jag är med dig här nu. Ja, nu är du här i den här. Och alltså så pratar lite, för vad grymt att träffa dig eller. Ja, kul, här, jättekul. Hej då. Jättekul. Så. Nu när jag låg här i soffan så fick jag bara en sån jäkla flashback. För ett år sedan så blev jag utbränd för att jag hade jobbat för mycket och jag skulle aldrig kunna ligga så här i soffan och bara vara chill liksom. Det var min största rädsla att bara sitta och göra ingenting. Och nu har jag kommit så pass långt. Okej, nu gör jag en film på mig själv. Så det var ju dubbelmoral. Men, nej, men jag kan faktiskt göra ingenting. Nej, det är fan inte sant. Jag sitter ju fan med mobilen hela tiden. Ja, men jag känner mig lugnare i alla fall. Jag ville bara säga det att... Att... Varför? Ja, jag vet inte. Jag ville väl typ bara berätta för er att jag är lugn. Så nu vet ni det. Hallå, jag är räddad. Aj, jag slog mig. Om... 40 minuter börjar ensam mamma söker. Då ska jag och Elinor kolla på det. Och ja, Elinor sitter och hon målade nyss, nu sitter hon med mobilen samtidigt som datorn. Ja. Nej, men så 40 minuter ensam mamma söker. Nu kör vi. Vad sa du? Privilegiet. Privilegiet, det låter rätt. Privilegierad. Good night, sleep tight, bye bye. I'm gonna sleep now, it's Friday, I don't give a fuck. Vill bara säga godnatt. Situation, they got me facing. I got it! Ja! You saved my day, darling! Och jag, så ska jag åka och köpa pizza. Så jag bara, vilka ska vi ta? Jag bara, jag vet inte. Så här. Jag bara, vilka, säg tre stycken som du gillar så tar jag någon av dem. Så här. Han bara, tar upp tre. Jag bara, men då tar jag den här. Han bara, Det är pizza. Vem fan har på sig poppatofflor? Ah, det var min kompis. Vad synd. Jag går bakom. Bra jävla parkering här. Man skulle kunna tro att det är jag som har fick parkerat. Men inte nu längre, för nu vet jag hur man parkerar. Nej, men det här var riktigt kast alltså. Vem har gjort det här? Nej. På väg
mot Arlanda nu då? Tjena alla Arlanda bor. Nej, jag säger tjena. Tjena alla människor. Vi är på väg till Arlanda. Ja, det var exakt det jag sa. Vadå? Jag tycker jag är på väg mot Arlanda. Ja, jag vet det. Nu lyfter vi. Godnatt. Godnatt. Sov så gott.